Chloe! Chloe! Har ni sett Lou? Nej, inte sen igår. Men hon är väl i gäststugan? Nej, jag har redan kollat där och där var hon inte. Okej, hörni. Gissa vem som haft den bästa natten någonsin! Och det bästa är det att han är med Johannes. Har ni sett Lou? Va? Nej, eller vadå? Nej, jag kollade bara gäststugan eller någonting. Nej, jag tror att hon såg mig och Carl igår. Fuck, nu jag vinner. Vad är det som händer? Jag vet inte. Vi vet inte vad Lo är. Okej, Imala, du stannar med Cornelia så går vi andra ut och letar. Kom nu. Har jag förstått allt nu? Jag har letat överallt. Förutom här. Hur är det? Du, igår. Det hände ingenting. Jag gick hem. Jag tittade på film. Och somnade. Inget mer. Hela sommaren har jag försökt att bearbeta det här. Mitt livs kärlek blir kär i en annan. Samtidigt som att vänta mitt barn. Det är inte precis min stora dröm. Men just nu vill jag ju bara det bästa för mitt barn. Jag tror att det bästa för henne. Eller honom. Är om barnets mamma är så glad och lycklig som hon bara kan bli. Om att jag och Cornelia är överens. Oavsett om vi är ett par eller inte. Jag fattar ju såklart att det suger för dig att din flickvän hänger med sitt ex. Men jag är inte hennes livskärlek. Du är det. Men låt mig bara få hjälpa mamma till mitt barn. Det är bara det. Förlåt för jag blir svartsjuk, men det är just det. Du är pappan till hennes barn. Vem är jag i allt? Mitt barn kommer ju få tre föräldrar som älskar det. Hur hade det kunnat bli bättre för barnet? Lo! Alltså, du ska fan lite ut av oss. Kom, vi måste komma.
andra kanske ska gå ut så de kan prata själva. Alltså vi kollade på film och sen somnade vi. Jag lovar att inte... Du har inte gjort något fel. Det är bara det att jag vet inte vem jag är allt. Nu ska jag föda hans barn och jag... Jag vill vara stöttande och jag ser fram emot det, men... Jag älskar dig. Så mycket. Och jag vet att jag blir avundsjuk. Jag vill inte det, men det... Det är så. Förlåt. Jag älskar dig. Känner du? Va? Där! Den sparkar! Men... Hallå, kom! Den sparkar! Skynda! Där. Var? Hon hade känt ju! Kom här, lilla tjej! Jag är inte hennes livskärlek. Du. Låt mig bara få hjälpa mamma till mitt barn.